Hej, jag heter Sara Thunheden och jobbar som metodcoach på Innovationsguiden. Den här fasen, undersöka behov, handlar om att verkligen få empati för de ni utvecklar för. Få förståelse för vad är det de gör, hur ser deras vardag ut, vad tänker de, vad upplever de, vad känner de. För att när ni vet det, det är först då som ni kan göra bra prioriteringar och förstå hur er utveckling ska fortsätta. Och ska man göra det här, då kan man ju inte sitta kvar på kammaren och fundera, utan man måste faktiskt ut och prata och lyssna på brukaren. Och vi har några metoder här som hjälper er med det. Och det, metoderna heter observation, intervju och dagbok. Så de metoderna kan ni titta på och se hur man på ett bra sätt kan träffa och ha en interaktion med sina brukare. Det här kan kännas lite läskigt till att börja med. Alltså, hur börjar man? Ska vi gå ut och prata på direkten? För att värma upp här så kan ett tips till er vara att till exempel bara gå ner i en reception eller ett väntrum och börja observera. Alltså börja titta på vad är det för människor som rör sig här? Vad gör de? Vad är det för frågor de ställer? Och vill ni värma upp inför att göra intervjuer så kan ett tips vara att göra en testintervju. Alltså till exempel med en kollega. Prova på, hur känns de här frågorna? Känns det bra? Så att ni känner att ni har värmt upp inför att ta steget att gå ut och prata med brukarna. Och känn inte heller att ni har en chans, utan gör flera observationer, gör flera intervjuer. För det är först då när ni har gjort flera stycken som ni börjar känna igen mönster. Och se, okej, vad är det egentligen som brukarna har för gemensamma behov? Vad är det för gemensam upplevelse som vi kan jobba vidare med? För det är då när ni har fått den här generella övergripande bilden som det blir lättare för er att göra de här prioriteringarna och förstå vad är det ni ska utveckla för att verkligen möta brukarens behov. Så sluta anta och gå ut och faktiskt fråga och träffa era brukare. Lycka till!